I want to get all the booyahs I can get. Never before have we seen such an all-star cast of great heroes and vile villains joined together in this, the universe's ultimate showdown. Jävla Grievous, alltså han är, hans lives är så jävla mäktiga, jag dödar 20 på 3 hits. Det är en sak man inte kan ta på honom. Oh my god, vilket djur han är alltså. What entertaining desperation!
is level 10. Jaha. Where do you think you're going? Or two approaches.